vänta, jag har startat Sifoids. Ska vi se om det kommer något. Det är ju något med rymden, med det namnet. Jag spelade ett som jag hade glömt att jag faktiskt brukar spela, som man lade in med Turbo, inte Turbo 250 utan den andra. Turbo 64 heter den, de lite sämre grannarna. Ja. Man sa Vita huset, de har ett sikte som man kör omkring. Ja, det vet jag vad det är för någonting. Den är faktiskt kul. Det här kommer baddies, sådana flygande träffar. Ja, ja, och det är det enda som händer, men det var faktiskt rätt kul. Ja, om någon kunst, det är så fastnar man det. Sifoids. Nej, vad säger jag? Jo, Sifoids. Laser. Det är du som börjar nu. Är det? Ja, det är det. Nu jävlar. Nu jävlar. Nu. Okej, okay, vad ska jag trycka? Här är skor. Här, jaha. Är så. Oh, detta är ju nytt ju. Ja, så nu, nytt ja. Detta är, men... Okej. Okay. Jag ska precis säga att det är synd att han var färgblind. Han, ja, grann. Som man kunde köra på sidan. Tydligen. Där tog jag något. Ja, de är på ett bättre plan. Vad fan kan du köra igenom här? Bara de grannar som går. Hej! Hej! Vad är det? Fy fan vad svårt det. Nu kommer inte med i topp 5. Fick 200 poäng. 200 poäng med det. Ja. Ja, men jag står ju där ju. Zero. Nej, det var nog någon annan som hade samma poäng. Då gjorde han lika dåligt som mig. Ja. Men nu kommer han. Sifoids. Det här var någon som ställde på. Men detta hade inte behövt vara ett rymdskepp ju. Det var han som, en sån som dödade mig innan. Ja, hey, the king! Bara ett liv. Du fick noll. Detta tyckte jag inte. Nej, detta var inte bra. Det såg gräsligt ut. Ja, alltså... Färgerna. Jag förstår att de bara hade 16 färger, men de kan bättre än detta. Det kan de. Vi har sett mycket bättre än detta. Sifoids, eller vad fan det heter. Ja, det var det. Crap. Crap, indeed.